Hej, jag ska hjälpa dig lösa uppgift 1027 i kemi 1. Och den handlar om att titta på en lösning av kaliumhydroxid, vad som händer när vi tillsätter svavelsyra. Jag har skrivit upp lite värden som vi har från början och jag har omvandlat volymen här till kubikdecimeter. I den första uppgiften så ska vi skriva en formel. Jag börjar med att skriva upp kaliumhydroxid. Och sen lägger jag till svavelsyran. Eftersom att det är frågan om en neutralisation kommer jag att få en reaktion mellan vätejoner och hydroxidjoner. De kommer att bilda vatten. Vad är det för någonting som blir kvar? Jo, jag kommer att få kaliumjoner och jag kommer att få sulfatjoner. Som du ser är den här inte balanserad. Här har jag inga laddningar. Här borta har jag en positiv och två negativa. Det här måste balanseras på något sätt. Därför markerar jag att den här formeln inte är balanserad. Eftersom att jag har en positiv laddning och två negativa börjar jag med att sätta till två stycken positiva. Det vill säga öka mängden kalium. Jag har lagt till en kaliumhydroxid här nu, så jag får två stycken utifrån att jag vill balansera formen. Hur många vatten kommer jag att få? Ja, jag har två stycken hydroxid och jag har två stycken vätejoner från svavelsyran. Det innebär att jag kommer att kunna få två stycken vattenmolekyler. Jag kommer att ha två stycken positiva kaliumjoner. Och jag har en sulfatjon som har två minus. Nu har jag lika laddning här och här. Det här har jag balanserat. Jag ska ta och göra ett steg till för att visa vad det är vi får ut. Det här är alltså det salt jag får löst i vatten. Och det här är den mängd vatten som jag kommer att få ut här i och med att det är neutralisation. I andra uppgiften så ska jag räkna på hur mycket kommer det här att väga när jag har indunstat den här. Det vill säga allt vatten har gått bort. I uppgift B ska vi räkna den här massan. Vi har en volym av kaliumhydroxid och en koncentration av kaliumhydroxid. Det innebär att vi kommer att kunna beräkna en substansmängd av kaliumhydroxid. Och det gör vi så här. Jag kommer att ha 0,25 mol kaliumhydroxid. Nu ska jag använda mig av den här. Då behöver jag titta på ett substansmängdsförhållande mellan kaliumhydroxid och kaliumsulfat. När jag ska tänka ett substansmängdsförhållande så ställer jag den som jag vill veta någonting om i täljaren, den som jag känner till i nämnaren, på det här sättet. Det här säger mig att jag behöver ha dubbelt så mycket kaliumhydroxid för att få en viss mängd kaliumsulfat. Eller annorlunda uttryckt, jag får hälften så mycket kaliumsulfat som jag har av kaliumhydroxid. Det innebär att substansmängden kaliumsulfat kommer att vara hälften av det här. Vad är molmassan för kaliumsulfat? Ja, jag räknar den och kommer fram till 174 gram per mol. Jag har substansmängd, jag har molmassa och jag kan använda mig av detta samband. Massan är substansmängd multiplicerat med molmassa. Jag för in mina värden i detta. Och när jag har fått in mina värden så får jag ut ett svar på 21,8 gram. Och det är den mängden, eller den massan ska jag säga, av kaliumsulfat som vi kommer att få när allt vatten har avdunstat. Lycka till!